Enligt Wikipedia, när jag kollade, så finns det då 2,4 miljarder kristna. Detta är då den största religionen i denna världen. De flesta av dessa personer kommer brinna i helvetet, för de flesta så kallade kristna är inte äkta kristna. De har inte förnekat sig själv. De lyder inte Jesus. Jesus sa i Matteus 7:21 att inte alla som kallar honom för Herre kommer komma till himlen. Det vill säga alla kristna kommer inte komma till himlen. Och i Hebreerbrevet kapitel 5 vers 9 så står det om Jesus: och när han hade fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lyder honom. Det vill säga alla som lyder Jesus kommer komma till himlen. Men det är ju så här att dessa 2,4 miljarder människor som tror på att Jesus finns, de flesta utav dem lyder inte Jesus. De kommer aldrig komma till himlen om de inte omvänder sig. Lyder man inte Jesus men tror på honom, så är man ljummen. Jesus sa i Uppenbarelseboken 3:15-16: jag känner dina gärningar, du är varken kall eller varm. Jag skulle önska att du vore kall eller varm. Men eftersom du är ljum och varken varm eller kall, ska jag spy ut dig ur min mun. Så här ligger det till, att en varm är en som lyder Jesus, som är helt sold out för Jesus. En ljummen är en som då har en fot för Jesus och en fot för världen. Och en kall är en som är till exempel en buddhist eller en ateist. En person som inte följer Jesus överhuvudtaget. Jesus vill hellre se att man inte följer honom överhuvudtaget än att man går in halvhjärtat för honom. Det finns en bred väg som leder till fördärvet, och det finns en smal väg som leder till himlen. De äkta kristna går den smala vägen. Alla ljumna kristna och alla andra som då inte följer Jesus går den breda vägen. Vi kan läsa om den breda och den smala vägen i Matteus 7:13-14. På domens dag så kommer Jesus säga till alla de ljumna kristna att de kommer hamna i helvetet. Och så här kommer Jesus säga, det står i Matteus 7:23: men då ska jag säga dem sanningen, jag har aldrig känt er. Gå bort ifrån mig, ni laglösa. För att fråga, känner Jesus dig? För om inte, så kommer han säga detta till dig. Om du tror på hans namn och inte lever helhjärtat för honom, du känner inte Jesus dig. Om du dör så kommer Jesus säga att du också ska gå bort ifrån honom. Så vad kommer Jesus säga till dig?